Hallå igen, det blev nog knas när jag spelade in, så det här blir nog en ny film, men vi hann tillbaka till samma attack. Det är vargen som är inne, går in mot deras nummer två, så det här är en tung bas. Jag har inte hängt med från början nu eftersom Mobisen-programmet som jag spelar in i slutade funka, så jag var tvungen att hoppa ur och starta om det igen. Men ser ut som båda hjältarna går in centralt, gollar, tankar på sidorna. Han får in allting perfekt in i mitten här. Så jag hade 34%. CC lär han ta. Jättefin frys som håller allting levande. AQ har låst på TH. Och nu är det bara procent som gäller. Han har 4 whiz i bakfickan. Fortfarande väldigt, väldigt bra tankning in i mitten. Det här är inga problem. Det här kommer att bli en 2. Supersnyggt anfall vargen. Kul att få med dig på en live lurk. Jag tror aldrig du har varit med förut. AQ går ju och slakta på fint där inne. Slutar att det blir närmare 56-57%. Kanske mer. Tror inte att hans whiz kan göra så himla mycket i och för sig. Allting som är kvar är skyddat. Han får lite bonus där uppe i och med att kanonen är upptagen med att skjuta på. Archet han når tyvärr. 62%. Ser man inne på honom mer. Han får kanonen där. Han jagar de här sista procenten. De kan vara viktiga om det skulle bli oavgjort. Se om Archer. Ja, han får mer det här. Snyggt. 65. Kan han få något mer? Inte fan om han hinner ta ut den där. Nej, det gör han inte. 65%. 2. Skitsnyggt vargen. Vi får hoppas att Mobisen inte strular igen som du gjorde. Det fan vad det var som var fel. Pausar och ser om vi hinner få med någon mer. Vi kör igen. Fan, de kör på snabbt nu. Det hinner inte gå mer än någon minut eller ett par minuter mellan varje. Räser som är igång. Ska gå in. Han ska prova den här nya taktiken som vi har sett att Clashheads har lagt ut nyligen. Tanken är att man ska öppna upp med Quakes för att komma djupt in i basen och man använder alla spells på sin kill squad istället för på Lalon-delen. Det vill säga att man använder Rage mot CC och mot hjältar och heal för att de ska hålla sig levande så länge som möjligt. Så tanken är att de ska ta ut AQ, CC och minst 2 air defense, gärna mer. Eller så mycket som möjligt. Nu borde han är lite sen med sina Quakes, där kommer de. Och öppnar upp fint. Nu är det fritt fram hela vägen in i core. Han är fritt fram till air defense. Bara inte AQ väljer att sticka iväg nu. Det gör hon ju såklart. Ah, hon är så utvecklingsstörd ibland så det finns inte alltså. Hon tycker det är bättre att gå och skjuta. Nu har han 3 AD uppe. Det här är redan nu ser det väldigt, väldigt svårt ut. Jag vet inte fan, om det var för att han var för sen med Earthquake eller något som gjorde att hon stack iväg. Får kolla och se. Men mot 3 air defense så har han inte en chans tyvärr. Han har bara 2 hundar och inga spells för att skynda på ballongerna in mot air defense. De är i och för sig ganska packade. Det skulle vara om båda hundarna poppar där, vilket de kommer att göra om ballongerna, men de är lite för långt bort. Det finns inte en chans. Synd. Men det var, hade inte AQ stuckit iväg så hade det kunnat gått vägen. Den är nog svårare. Den ser jävligt lätt ut den här taktiken när man ser hur de gör den. Alltså det ser så lätt ut men det är mycket som måste gå rätt. Och i det här fallet så måste man komma in jättedjupt. Han måste i princip ta ut 2. Eller han måste ta ut 2 air defense. Helst 3. Om det går. Men det är kul att se att vi provar nya grejer och det är helt okej att faila. Med, när man testar nya saker. Det enda sättet att lära sig är att köra med skarpt läge. Så bra jobbat Räser. Skitkul att du kör det här i krig. Det är bara att jag tror man måste öppna upp ungefär som jag pratade om jumpen förut. Att det är bättre att den ligger innan man skickar in hjältar. Alltså innan de hinner byta mål. Alltså innan de låser på något annat.
så vill man att Jump ska ligga samma med Earthquake, att det är gatarätt hela vägen in. Så vi pausar igen, får se om vi får med någon mer. Då är det dags och vi har med ingen mindre än Daniel med sitt minikonto som går på deras nummer 9. Att han har med Hogs indikerar på att han siktar på 3 på den här. Basen är ju ingen höjdare, 10. Få in allting fort där nu då, innan de vaknar till liv igen. Han har väldigt klena, jätteruschad 10, väldigt klena heroes. Han har byggt en liten... ja, jag vet inte vad man ska kalla det för, en teaser. Han har trappat sitt TH, men ja, jag vet inte hur mycket det hjälper. Hogsen går in. Vi får se vad som händer. AQ tar en del stryk där. Hon är nere när som helst. Nej då, det är liksom inga problem. Hogs kutar runt, gör sitt, slaktar upp och där springer han på en bomb. Jag vet inte, han hade ingen heal kvar. Men han har AQ lever, kung lever. Han har 2 Hogs kvar. Vi får se. Hans gollar är vid god vigör. Jag hoppas att de hinner fram och kan börja tanka för AQ så att hon slipper att ta mycket eld på sig. Ja, nu ska hon börja veva mur. Det är i och för sig för att hon ska ut dit. Kolla när hon fram. Börja tanka. Det här borde vara en 3. Så länge inte något av tornen släpper gollarna. Sedan hinner hon fan dö innan hon kommer fram dit. Kan bli tajt. Vad har han? Han har kungen som börjar gå ner i hälsa. Han har pekka och han har AQ. Det är i princip det han har. Kungen kommer att dö. Hur mycket hälsa har pekkan då? Vi får snart se. Ingen som har... Nu, nej, den är nästan död den också. Det här blir jävligt tajt alltså. Jag tror inte han grejer det. Synd. Möjligen om han haft ability kvar att han hade grejer, men inte nu. Det blir en extremt hög 2. 94% skulle jag tippa på. Ja, precis. Det slutar på det. Bra jobbat i alla fall. Det är någon 10 och 10. Ingenting man går in på beställning och 3. Ja, jävligt nära. Grymt jobbat. Se om vi hittar någon mer. Jag pratade med dem på Leaderchat på Facebook. Jag sa att jag hade slutat spela in Lurk. Så då sa Belze. Innan sa Belze, jag vågar inte attackera för att... Jag, inte när du spelar in. Jag bara, men det är lugnt. Jag har slutat spela in. Jag har gått till ungarna igen. Liksom. Det ligger uppe på tuben om 45 minuter. Han bara, ja, bra liksom. Så nu gick han in och attackera. Så nu får han vara med ändå. Men nu vet han ju inte om det i alla fall. Så nu slipper han vara nervös. Förlåt Belze, men jag var tvungen. Vad fan ska han gå in med? Han har jättar... Golla. Han går in tungt med gollar. Jag tror han har den i CC också. Så han går in med 4 gollar, 6 jättar. Är det för att de är på singel hans infernos möjligen som han har med sig jättar. Går in väldigt brett. Ska hoppa in och mötas upp in i mitten. Jag ser fan inte härifrån om de är på singel eller om de är på multi. Men jag skulle tro att de är på singel. Annars borde han inte haft med jättarna, va? Antar att de är med för att skydda gollarna så att inte de brinner upp så fort. Vi får se. Allting börjar röra sig inåt mot mitten. CC redan hanterat. Ja, singelinförande. Därför som man tog med sig jättar. Väldigt, väldigt smart. Förhoppningsvis så tar de jättarna först och inte gollarna. Så att gollarna inte sprängs så himla fort. Det här ser jättebra ut. Han har kommit en bra bit på väg. Hade han haft lite ballonger, 4-5 ballonger, så hade det kunnat vara väldigt bra. Tänk nu när de där 2 archers har här nere och står och skjuter in en ballong på varje bara. Räcker gott och väl. Kommer bli en väldigt hög 2 tror jag. Jättebra jobbat.
Återigen, de har ruschade till 10 män. Spelar inte så stor roll. Ja, lite bakvägstrupper på den här så hade det varit. Jag måste bara skriva här, ska vi se vad man säger. Jag ska skriva i chatten att... Oj då. Jag spelade visst in ändå. Så, nu vet han om att han har blivit live-lurkad i alla fall. Fin attack Belse, 64%, en hög 2. Som nu, den blir nog 65 eftersom man har Kempen där uppe, så kommer det gå ner. Så, bra jobbat. Detta får nog avsluta den här live-lurken som tyvärr blev två filer eftersom mobisen la ner. Eller vänta, jag kanske kan sätta ihop dem till två. Eller sätta ihop dem två till en. Det borde kunna funka, jag ska prova att göra det. 26 attacker har vi gjort, 45 stars. Det är väl okej. Okay. Alltså det är en helt okej okay start. Jag tror att vi har gjort rätt många tior som ni ser. Varav en är triad redan. Sjukt bra Daniel. Ska vi kika på sen under vår recap. Så att väldigt många av attackerna ser ut att vara väldigt högt upp. Vilket gör att vårat snitt kanske inte är så fantastiskt. Några trior har det blivit också. Jättebra jobbat. Det ser bra ut. Återkommer imorgon. Hörs. Tjo.